Vi fastnade lite här så. Det var vatten här uppe på muren så. Ida måste krypa förbi vattnet. Annars sjunker hon. Vi fastnade för att det är så dåligt före. Åh, det var hemskt då. Och sen har vi en tung kärka efter. Åh. Ja, fast vi fastnar så försöker hålla humöret uppe. Jag har skottat upp så många skotrar så jag vet att det är bara att hålla sig lugn. Klara av sig kläderna och börja skotta. Härlig, pigg och glad som vanligt. Hur går det, Viktor? Va? Är du på bra humör? Ja, det ska bara hända en grej. Vad var det som hände? Kärken tryck på, jag får ner mjukt. Skotet upp där så.